Persiska tjejer, när ni ska dumpa en kille, ni är så känsliga. Ni är själva känsliga. Ni kommer fram, ni bara, jag måste pirata med dig. Vad har hänt, Samira? Vad har hänt? Jag har pratat med min baba. Då är det inte hennes hår, det är hennes ögonbryn, Ove. Min baba säger, jag kan inte vara tillsammans med dig längre. Varför? Du är inte mohandis, du är inte doktor, du är inte tandläkare. Det är slut. De som är bäst på dumpa pojkvänner, det är balkantjejer, juggebrudar. De är bäst. Ingen skitsnack, de bara, kurat, det är slut. Våga, våga säga någonting. Våga, knulla honom som han.